Tänker sig Florenzi. Florenzi får bollen också. Spelaren snett inåt bakåt. Det är bra! Då är mål! Miralem Pjanic gör 1-0 för Roma. Han trivs uppenbarligen på hemmaplan mot Napoli. Med sitt fjärde mål den här säsongen. Och det är väldigt fint spelat av Florenzi. Bra gjort också av Vitorby i första läget. Ingen offside på Florenzi som tittar upp. Spelar den snett inåt bakåt. Perfekt till Pjanic som bara kan stöta dit den på ett tillslag.